Nous allons faire les 40 heures. Säg loss till han bara så släpper man armen. Loss! Loss! Loss. Loss. Så. Okay, han kan pausa, det kan ju din ner. Nej, nej. Han är lite mer emigt, han respekterar det. Ja, han älskar det. Merano! Nej, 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 jag toppar igen, det är så. Kom, kom, kom igen, så.